Idag bjuder vi på en hel del snittar, gott i glaset att dricka. Och så har vi närmast hål på korta hålet här på tre. Vädret idag, ja det är blåsigt. Så att första bollen här så hade vi ingen som prickade green. Så att vi får en rejäl utmaning idag. Så vi har flyttat ut restaurangen Q-bar hit ut på golfbanan. Och försökt gjort en miljö som ser lite grann ut som inne på hotellet. Allmänt bra tycker jag. Det är fantastiskt event här. Man får mycket tid tillsammans och prata och så spela golf. Det är en jättetrevlig tävling när MPC Stjärngolfen. Jag har spelat ett antal år och det är en fantastisk tillställning. Så att det är jätteroligt att vara med varje år. Idag är vi här som hålvärdinner på hål 14 för att snacka lite med företagen. Vi är här för vi tycker att sådana här tävlingar är jätteviktiga för vår lokala marknad och även för regionen i stort. Och det är jättebra nätverkande bland oss företag. Perfekt slag. Perfekt slagen. Det har blåst på rätt rejält tuffa utmaningar för de som är ute på banorna, jag förstått. Som vanligt så är det ju otroligt kul att spela de här typen av, där kom den boll, typen av event. För oss är det helt fantastiskt att få vara med på MPC-golfen faktiskt. Det är helt rätt målgrupp för BMW och för Molin Bil. Möjlighet att nätverka under en hel dag och så får vi avsluta på kvällen med en bankett med allt vad det innebär. Stjärngolfen är någonting alldeles extra och det är en företagsträff för lokalt för regionen så att det känns fint att träffa så många företagare som vi gör här. Och speciellt nu när vi har hålvärdskap så får vi faktiskt träffa allihopa. Och det är fantastiskt. Ja, det är ju mittmedialaget det här. Vi var kända oss som vinnare nästan hela tiden. Ja, det tycker jag. Men MPC Stjärngolf, det funkar ju alltid jättebra. Jättetrevliga hålvärdar. Nej, men det är roligt och jättekul att vara ute och spela en golfrunda med lära känna nya personer och samtidigt många man känner som är här, så att det är jättetrevligt. Alltså noll i handikapp. Ja precis, det behöver inte tveksamheten. Jag sa att det var nolla på golf. Jag gjorde det bort när du sköt, ja. Inte i bäcken. Nej, det var fan. Det var någon sverigedemokrat. Förlåt. Som var jävligt arg på mig. Så var jag.